12.27. Förkorta så långt som möjligt. Okej, vi får se. Vi tar A först. Har vi A, och där är med 1, dividerar med A och upphöjt till 2, så tar jag med 1. Så är A, där är med 1, dividerar med A. Det här är en kvadrat, det här är en kvadrat. Så omvänd konjugatregel igen. Minus 1. Jag ska gruppera dem så att jag kan dividera dem. Så har jag 1 kvar där, så har A minus 1 blir det. Eller A subtraherar med 1. B. A upphöjt till 2, addera med 1. Sen A addera med 1. Den här är en kvadrat, det här är en kvadrat. Men emellan dem är inte subtraktion, så vi kan inte använda den som vi har använt här. Och det här är en kvadrat, inte en tredjegrad. Så vi kan inte göra mycket mer där, vi kan inte göra mycket mer där, så vi kan inte, det går inte att förenkla den här. Ska vi titta på C. 2. A upphöjt till 2. Addera med 4A. Dividerat med A upphöjt till 2. Subtrahera med 4. Här uppe har vi, hoppas jag att ni ser att vi har 2A som är gemensam faktor här. Så den som är kvar är A addera med 2. Kanske jag kan säga så 2. Och 2a. Här är 2a och a. Så har vi 2a som är gemensam faktor. Dividerat med kvadrat, kvadrat och subtraktion emellan. Så det måste vara omvänd konjugatregeln. Så a adderar med 2. A subtraherar med 2. Så den och den blir 1. Så har jag 2a. Dividerar med A, subtraherar med 2. Kanske jag måste skriva mitt A tydligare. Ska vi titta på D. Har vi A, subtraherar med B, dividerar med A upphöjt till 2, subtraherar med B upphöjt till 2. Så har vi kan inte göra mycket mer av den, men jag kan gruppera dem direkt nu. Jag hoppas att jag kan hitta någonting här. Den är kvadrat och subtraktion emellan, så det måste vara konjugatregeln, omvänd konjugatregeln. A addera med B. A subtraherar med B. Så den här och den här blir 1, så har vi A dividerat, 1 dividerat med A addera med B. Det är mitt svar.